Ja, man kan ju säga att det är extremt välbevarat. Så man kan se enstaka yxhugg och det ser nästan nytt ut fast det samtidigt ser fruktansvärt ålderdomligt ut. Ja, det är en liten farkost och det är väldigt svårt att säga något om dateringen då, men det ligger under ett lager som vi preliminärt daterar till 1700-talet. Och sen ligger det direkt på fasta berget. Men hur gammal den är, det är omöjligt att specificera nu innan vi har analyserat träet. Ja, statistiskt sett så ska vi ha 5 båtar i den här gruppen. Sen vet vi aldrig var det slutar och det här kan ju också vara faktiskt det enda vi kommer hitta i båtväg. Det vet vi inte, men det är därför vi är här, för att kunna se vad som händer. Vi kan kanske sätta in det i ett större sammanhang också nu när vi kommer gräva oss vidare. Se om vi hittar andra båtar också och kanske se vad det är för farkoster som representerar olika tidshorisonter. Vad som är speciellt roligt tycker jag, det är ju att det är en liten båt och att det är otroligt fragmenterat. Och man kan ju tänka sig ofta sånt här försvinner utan att någon tänker på det. Hade vi inte varit här så hade aldrig någon betraktat det här som ett båtfynd. För det här hade man inte sett.